Jag kände mig äcklig och jag kände skuld och jag skämde så mycket. Det var mitt fel. Det kändes ju att någonting var fel, men jag försökte att förtränga allting och vara som vanligt. Tänkte väl att om jag inte sa någonting så kanske inte de heller sa någonting. Och då skulle det bara... Ja, ingen skulle få veta då. Vad händer när man tvingats till sex mot sin vilja och förövaren är en kompis från skolan? Vågar man ens berätta om det för sina vänner? Ja, jag vet ju en som säger att hon blivit utsatt. Men jag vet inte om det är sant, för den kanske säger för att hon ska tycka synd om sig själv kanske, jag vet inte. För uppmärksamhet. Ja, exakt. Som folk säger, bara nej, men hon hade en kort kjol på sig. Hon hade liksom, hon ville ju att det skulle hända för att hon hade just en kort klänning på sig. Då får hon ju skylla sig själv. Alltså om jag skulle vara tjejen som blev utsatt, då skulle jag helt enkelt bara gå därifrån. Det tjänar inget på att jag ligger kvar och säger nej, jag vill inte. Nej, man ska... Då ska man bara liksom gå därifrån. Men om han håller fast sen, då är det ju som sagt en våldtäkt. Ja. Men inte om han bara står och sa att jo, jag vill. Man kan så jag bara, göra... nej, är du dum i huvudet? Man kan så ju går göra man. Så mycket mer som tjej. Jag var en ganska vanlig tjej, tror jag, som gick i en vanlig klass och hade... Jag var inte någon som stack ut direkt, utan var ganska tyst och duktig i skolan och sådär. Tränade fotboll några gånger i veckan och spelade innebandy också. Vi ska få höra Saras berättelse. Hon heter egentligen något annat, men eftersom det här fortfarande är väldigt känsligt har hon valt att vara anonym. Hon har inte berättat för sina föräldrar eller ens sina bästa vänner. Men för Sara är det en händelse som för alltid har påverkat henne som person. För att berätta Saras historia har vi gjort en dramatisering. Tjejen i filmen är alltså inte Sara, men det är Sara själv som berättar. Det hände vårterminen när hon gick i nian. Det var ingen i mitt kompisgäng som hade haft sex och så när vi gick på högstadiet. Men det var ju många som i det här coola gänget kanske som hade haft det eller som pratade mycket om det. Det var ju de man såg upp till också. Så man kände ju en liten press. Så. De som hade haft det sa ju att det liksom var spännande och sådär. Så man hoppas att det skulle vara bra. Men jag har alltid känt att jag ville träffa någon... Och liksom bli kär först. Jag började träffa en kompis som var med det här lite coolare gänget. Då. Jag lärde känna henne och började träffa de här nya tjejerna. Som var lite tuffare och träffade äldre killar och lite sådär. Som festade mycket och så. Det var ju alla de här som vi hade sett upp till. Sen var det ju en kille som jag var lite intresserad av. Så, ja, då var, han var snäll och snygg. Ja, jag blev bjuden på en hemmafest hos den där kompisen. Och jag var inte så van vid liksom... Ja, det var ju en helt annan värld för mig. Och det var ganska mycket folk där och det drack mycket och det spelades musik och det var härlig stämning. För jag fick träffa liksom alla som jag hade sett upp till och jag kände att jag var liksom en gänget.
Och sen började jag må illa efter ett tag. Så då jag kände att det var liksom för mycket. Det behövdes ju inte så mycket för att jag skulle liksom må dåligt. Eftersom det var första gången. Jag gick in på toaletten och han såg att jag mådde dåligt. Vi hade suttit och pratat med varandra på kvällen där. Så då följde han med mig. Så hjälpte han mig när jag började kräkas och sådär. Och det var ju det man hade drömt om också, att han skulle liksom ta hand om mig. Och han höll bort håret liksom från ansiktet när jag kräktes och sa massa fina saker och sådär. Så det var ju jobbigt, men samtidigt så var det ju... Det var ändå det jag hade velat liksom. Jag la mig ner på sängen. Det var ju liksom... Det var ju första gången för mig. Jag var ju ganska ny i det där gänget. Så då vill man ju inte uppfattas som liksom feg eller så. Jag visste ju inte hur det var. Liksom. Det kanske var så där det gick till på fester. Jag visste ju inte. Liksom. Han trodde väl att jag ville. Men sen när de andra kom in så... Det var inte så att jag fortsatte liksom. Så jag kände att det var fel, men... Ja, jag vågar inte säga något. Det som för Sara började som något hon var med på hade drastiskt förändrats. Nu var hon i en situation där hon plötsligt kände sig tvingad till sex. Varför har man sex när man inte vill? I det hörnet ställer att inte våga säga nej man är orolig för eller ha sex fast man egentligen inte alls vill verkar inte vara så ovanligt. När Paulina föreläser om sex i skolor möter hon ofta unga som berättar att de har känt sig pressade till sex i situationer som inte känns okej. Alltså, vad ska jag säga? Om jag skulle säga nej till sex och han blir arg eller sur, blir man ju så här fan också. Man kanske gör det ändå. Man kanske tycker om honom. Det gör man. Så säger man ja. För att vara snäll. Brukar eller för att han inte ska bli arg. Tror ni att det är vanligt att det är så? Eller? Ja. Jag har en kompis som kände sig liksom att hon inte kunde säga nej. Hon kände sig liksom pressad och han sa liksom, kom igen nu. Liksom. Så hon hade sex utan att hon ville det. Och hon mår jättedåligt av det efteråt. Killar pressar ju varandra. Man ska liksom coola än han. Ska göra saker som han inte har gjort. Man vill få sin polare att göra saker man själv har gjort. Och man pressar ju varandra hela tiden. Jag måste göra det här för annars kanske han inte vill stanna med mig eller han hittar säkert någon annan eller något sånt där. För det är väldigt mycket så också. Ja. Eller bara för att få killen från första början. Jo, precis. Att man så här måste visa att man vågar. Och att man duger. Ja, precis. Typ. Alltså, vi ungdomar känner mer så här pressen från kompisar tror jag mer än själva vad man tycker. Alltså, jag tror att man tänker mer på liksom, vad de andra tycker än vad man själv vill. Ja, men om till exempel jag går in i en tjej i ett rum så kan ju killarna liksom stå utanför och sen när man kommer ut där, om man kommer ut därifrån så kommer de vara på en liksom. Gjorde ni det liksom? Hade ni sex? Och annars är man tömt om man inte hade det liksom. Ifall det är någon som liksom har ganska hög status eller så att säga som man inte riktigt vågar säga emot vanligtvis till heller. Att man känner att den här personen, alltså jag vågar inte säga emot den för att men, det kanske kan sprida rykten eller bara liksom väldigt stark självförtroende. Så liksom, den kan verkligen säga emot. Liksom. Så ifall den personen skulle fråga så här, inbjuda till sex, så då kan jag ju klart att jag ska säga nej.
Vad går egentligen gränsen mellan vad som är övertalning och vad som är tvång? Kanske är den inte alltid så tydlig eller lätt att definiera. Men personen som inte vill vet ju alltid när det har gått för långt. Sara kände tydligt att hennes gräns hade passerats, men hon vågade inte säga något. Sen låste de dörren och började liksom tafsa och sådär. Så då blev man ju rädd. Man var ju rädd för hur man skulle liksom, hur de skulle, eller vad de skulle tänka om mig om jag skrek eller sa ifrån. Som jag ville ju i början med den ena killen då. Jag ville inte att han skulle tycka att jag var konstig som sa, som inte ville eller så. De höll ju i mig liksom i, ja, handlederna och jag gjorde ingen motstånd, men det var ändå att de pressade ner mig liksom mot golvet och jag kände mig som en docka. De, ja, tryckte och klämde och pressade liksom, bet i mig och spottade på mig och sådär. De var så hårdhänta och ja, nej, det kändes bara som att det var fel. Så gör man ju inte. Jag vet inte hur länge de höll på, men sen så, ja, de lämnade mig bara där på sängen. Och jag låg kvar en stund. Jag hade spytt också i sängen och blödde. Och sen så, ja, gick jag upp efter ett tag. Och då var festen slut. Och jag skämde så mycket över att, ja, över allting liksom, att det såg ut som det gjorde där inne. Så jag vågade inte säga någonting till min kompis eller att jag gick bara hem. Jag kände mig äcklig så jag slängde alla kläderna och duschade och så gick och la mig. Ja, försökte jag bara glömma allting. Ja, så någonting, det kändes ju att någonting var fel, men jag försökte att förtränga allting och vara som vanligt. Tänkte väl att om jag inte sa någonting så kanske inte de heller sa någonting. Då skulle det bara, ja, ingen skulle få veta då. Och sen fokuserade jag mycket på skolan. Och försökte stänga av det andra. Det var för jobbigt att tänka på. Så till slut kändes det som att jag inte hade varit med om det alls, utan att det var, det hade hänt någon annan. Sara bestämde sig för att inte berätta för någon om vad som hade hänt. Och det finns det många i samma situation som inte gör. För i en stor studie där över 3000 gymnasieelever svarade på frågor om sex, så svarade var tionde tjej att hon blivit övertalad, pressad eller tvingad till sex mot sin vilja. Det blir i snitt en tjej i varje klass. Sara kände att det som hänt var fel. Att killarna hade utsatt henne för ett övergrepp. Men skulle hon bli trodd? För Sara visste att den klassiska bilden av en våldtäkt är något helt annat än det hon hade varit med om. Eller jag tänker nästan våldtäkt att det är med, alltså att det är liksom med våld. Alltså det är typ någon tjej som går hem på natten och det är typ någon så här, jag vet inte, någon vuxen som verkligen så överfaller typ och så hotar nästan.
Jag tänker väl typ överfall, en mörk kväll. När man går hem i en tunnel eller en park eller något sånt. Det är vad jag tänker på, det är det första jag tänker på när jag hör det. Du blir så här, men det slutar med skrik och liksom... mycket våld liksom. Känner jag, tänker jag. Ulrika Rogland är åklagare och specialiserad på sexuella övergrepp. Hon märker hur de verkliga våldtäkterna skiljer sig från bilden som många har av en våldtäkt. Alltså jag tror att de flesta tänker sig att en våldtäkt är när man blir överfallen på gatan och misshandlad och sen liksom brutalt våldtagen då genom ett samlag. Alltså det är den typen av brott som man tänker över. Medan när man följer med någon hem och är berusad, någon som man kanske tycker om lite grann och kanske tänker sig att kyssa och lite så. Och den personen, killen eller tjejen, går över gränsen och har sex fast man inte vill. Då känner man ju mer att man kanske nog var med på det och då tycker man ju inte att det är någonting som man ska anmäla. Men det är viktigt att veta att så fort någon gör någonting mot dig sexuellt som du inte ville och de personer visste att du inte ville, då är det ett brott. Sara kände att hon hade blivit tvingad till sex mot sin vilja och att killarna borde ha förstått det. Det hon beskriver är en våldtäkt, men Sara anmälde inte. För det hon upplevt stämde inte med hennes bild av en riktig våldtäkt. Hennes och många andras uppfattning är att en våldtäkt ska innehålla ett överfall och mycket våld. De här föreställningarna möter också Lottie Hellström. Hon arbetar på Sveriges enda akutmottagning för våldtagna kvinnor på Södersjukhuset i Stockholm. Om gärningsmannen använder mycket våld, då blir det också tydligare att det är. Men om han inte använder våld, bara håller fast lite lagom och säger ta det lugnt nu, eller jag ska vara försiktig, eller han säger sådana där saker som om det var en vanlig sexuell handling han gjorde. Då blir det också väldigt förvirrat vad man har gjort och sagt egentligen. Så att det blir väldigt, väldigt svårt för henne att hantera sin egen roll i det hela. Men hur reagerar man egentligen under och efter en våldtäkt? Lottie Hellström möter de som inte alls har slagit så skrikigt, utan tvärtom, inte gjort något motstånd alls. De allra flesta reagerar faktiskt på det sättet som vi kallar för skräckslagen helt enkelt, eller frozen fright, eller spela död, det vill säga att man reagerar inte alls. Man blir helt passiv och skriker inte, rör sig inte, och väldigt många tycker att det här är väldigt konstigt. Har man aldrig varit med om en sån här farlig situation förut så vet man inte om att det är så det vanliga sättet att reagera. Och det är också så att på filmer och sånt som man ser så är det ofta så att offer för våld skriker. Och det gör de inte i verkligheten. De blir tysta och orörliga. Saras reaktion är alltså inte ovanlig. Och efteråt är det svårt för henne att förstå både vad som har hänt och varför hon inte gjorde mer motstånd. Vad händer när föreställningarna av hur ett våldtäktsoffer ska reagera inte stämmer överens med hur det faktiskt brukar vara? Och vad gör det med attityderna mot den utsatta? Många, när vi pratar om våldtäkt så brukar vi prata om de här olika attityderna som finns. Man säger så här, är det okej att våldta? Självklart alla tycker nej, det är inte okej. Men sen när man väl börjar diskutera, men om hon eller han gör så, då är det lite, får de skylla sig själva. Och då får du, alltså sådär. Och det är just det här nejet. Att enligt alltså ska det vara ett nej. Man ska skrika, man ska slåss, man ska liksom... Alltså om jag skulle vara tjejen som blev utsatt, då skulle jag helt enkelt bara gå därifrån. Det känner inget på att jag ligger kvar och säger nej, nej jag vill inte. Nej, man ska då ska man bara liksom gå därifrån. Men om han håller fast sen, då är det som sagt en våldtäkt. Ja. Men inte om han bara står och sa att jo, jag vill, jag vill, jag vill. Man kan så jag bara, nej, göra... är du dum i huvudet? Man kan så ju göra man. Så mycket mer som tjej. Man ska verkligen vara tydlig med från början att nej, jag vill inte. Sen ifall du går över till att det är faktiskt väg att bli våldtäkt, så är det liksom ropa på hjälp och göra motstånd. Ja.
Men när man är stark som människa, då tycker jag att tjejen ska kämpa emot, försöka slåss tillbaka och ropa på hjälp. Sånt. För om tjejen bara ligger där liksom så här, då kanske inte är någonting som alltså, våldtäktsmannen tänker på sen. Så jag tror nog att man visar någon slags känsla i alla fall. Alltså ilska eller att man blir ledsen och så. Och alkohol, det är också så lite sådär slirkigt. Att ja, men har man druckit lite för mycket så får man faktiskt skylla sig själv. Man ska inte gå hem själv när man har druckit, ja men sådär. Alltså jag vill inte säga så här att hon får skylla sig själv. För det får hon verkligen inte, det är inte acceptabelt. Men samtidigt måste man ta lite ansvar för alltså, hur man själv beter sig och att man inte dricker för mycket. Och det ska liksom kompisarna också se till. Så om man märker att en kompis blir lite för full, då kanske man kan gå fram och bara, men du, det räcker nog nu. Alltså man ska ju kunna vara påverkad utan att någonting sånt ska hända. Men sen måste man ju tänka lite själv. Man ska ju inte bli full bland massa människor man inte känner. Man går ju inte liksom på fest. När man inte känner någon så blir man asfull. Då kan, man måste ju tänka själv att vad som helst kan hända. Attityderna ungdomarna har mot varandra är ofta väldigt hårda mot varandra. Också även sig själva. Att ha man varit utsatt för något så är man ju nästan hårdast mot sig själv. Som man får skylla sig själv om man gör så eller si och sådär. Så att det är rätt så hårt klimat och det är mycket krav hur man ska vara och hur man inte ska vara och hur man får vara och vilka rättigheter man har och sådär. Så att det är rätt så hårt där ute. Attityderna till övergrepp kan verka hårda mot offren. Forskaren Carl-Göran Svedin tror att han har hittat en viktig förklaring. Hans forskarlag frågade över 3000 gymnasieelever om sex och övergrepp. Och resultatet överraskade. Inte bara för att man i snitt hittade en tjej i varje gymnasieklass som hade blivit övertalad, tvingad eller pressad till sex. I drygt hälften av fallen svarade tjejerna dessutom att den som utsatt dem var jämnårig. Och det är det här som Carl-Göran tycker är nyckeln. För om gärningsmannen är en jämnårig verkar situationen bli extra svår för alla inblandade. Ja, det är en väldigt viktig veckaklocka. För vi fokuserar så väldigt mycket på att det är fula gubbar som gör övergrepp eller att det är släktingar eller något sånt här. Men att i själva verket också sker väldigt mycket i ungdomsgrupperna som blir väldigt svårt för dem att hantera. Det är lättare att prata om det är någon som till exempel inte finns på skolan. Som kommer utifrån, för då kan man få stöd. Men när det sker i en gruppmiljö som skolan är, och även om det är en liten eller en stor skola, så måste den unge ta hänsyn. Vad händer om jag berättar i den miljön? Det är så här, kommer mina kompisar att reagera? Och är det då en annan, en kille på skolan som har förgripit sig? Kommer de tro på mig eller kommer de bara tro på honom? Och det blir alltså snarare svårare för ungdomar att prata om sådana saker än om det är en morbror eller en lärare som har förgripit sig. För då får man oftast ganska mycket stöd från omgivningen. För vad händer om gärningsmannen finns på skolan? Kommer man våga berätta sin version? Och vilken sida kommer kompisarna ställa sig på? Ja, jag vet ju en som säger att hon blivit utsatt. Men jag vet inte om det är sant. Den kanske säger för att hon ska tycka synd om sig själv kanske, jag vet inte. Få uppmärksamhet. Ja, exakt. En del tycker att jag mår ju säkert jättedåligt, men en del kanske bryr på sina historier för att de tycker om att nu får jag uppmärksamhet från folk, nu ser folk mig. Vissa vill ju skapa det här ryktet också, för att de är så här, då blir det lite häftig för att jag får folk liksom. Beror på vem det är som säger det. Om det är någon man känner och är bra kompis med, då kanske man tror på det. Men annars kanske det kan vara svårt om man känner typ killen bättre. Det verkar alltså vara svårt att avgöra vem som har gjort rätt eller fel om övergreppet sker i kompisgruppen.
Vad händer till exempel med ens värderingar när någon med hög status anklagas för ett övergrepp? Kommer man hålla fast vid det man tidigare tyckt var självklart? Min kropp är min kropp. Ingen ska få göra någonting med den. Och den som träder över gränser, det vill säga förgriper sig på någon, det är hela tiden han eller hennes ansvar. Det är han eller hon som har gjort fel. Det är den övergripande bilden att så ska det vara. Men när det sen väl händer i deras närmiljö så kommer det här jag nämnde lite tidigare att då blir problemet i vem ska vi tro på och hon får väl skylla sig lite själv och hon skulle inte gått klädd på det där sättet. Hon var ju ganska intresserad av den där killen egentligen. Där kan det komma rätt mycket fördömande och att man kan så att säga, de kan ta förövarens parti. Framförallt beroende på vilken status förövaren har på en skola. Som folk säger, bara, nej men hon hade en kort kjol på sig. Hon hade liksom, hon ville att det skulle hända för att hon hade just en kort klänning på sig. Då får hon ju skylla sig själv. Alltså man ska inte liksom visa falska signaler alltså så. Och inte typ kanske klä sig så himla utmanande. För det kan ge en stor, alltså så här. Ge signaler liksom. Precis. Hon kanske var så jätteflörtig mot dem och så. Och verkligen gjorde intrycket att hon var, att hon tänkte göra det. Men hon har fortfarande rätt att säga nej. Men jag tror att man kanske känner, alltså det är på inget sätt okej att hon blev våldtagen ändå. Men alltså man kanske tänker efter att man kanske förstår mer varför det hände än om hon inte hade varit så här jätteflörtig och haft så här, ja, lättklädda kläder eller whatever, utan men det är ändå, det är liksom inte okej, men man kanske förstår det mer på något sätt ändå. Sara valde att inte berätta för någon, inte ens för sina närmaste vänner. Men hon mådde allt sämre. Jag hade ju svårt att sova och sen så drömde jag mycket mardrömmar. Sen försökte jag ju tänka på vad som hade hänt, för jag hade så, ja. Jag hade så många minnesluckor så jag försökte liksom förstå vad som hade hänt. Men jag kände att jag skämde så mycket. Det var mitt fel. Jag kände mig äcklig och ja. Jag kände skuld och för att jag började vara med den ena killen och tyckte om honom och var kär i honom liksom. Så kanske han trodde att jag ville och man tar på sig mycket mera skuld när det är någon man känner. Man funderar väldigt mycket på, har man gett honom signaler? Kan han ha missförstått mig? Och hur var det när han sa det där? Vad sa jag då? Och var jag inte tydlig nog? Och så vidare. Det är mycket, mycket vanligare än när det är en vilt främmande människa som gör någonting. I Saras värld talade allt för att alla skulle ta killarnas parti om hon berättade. Hon hade varit kär i en av dem och börjat hångla med honom. Hon hade varit full. Hon hade inte skrikit och slagit när de andra två killarna kom in i rummet. Det var ingen idé att försöka berätta. Om man är på en fest och man har druckit och det kanske är någon man tycker om och sen så händer det mer än vad man hade tänkt sig, men man har följt med den andra, man har gått in i det där rummet och sen går det över styrt, då gör man inte anmälan. Och de som pratar kanske också säger att ja, men vadå, det fattar man väl att du vill och du följde ju med. Och då, dels får man en massa skuld och skam själv, så man mår jättedåligt och tar på sig och tycker att man själv har gjort fel när det egentligen är den andra som utsätter dem som gör fel. Och dels innebär det såklart att man aldrig gör någon anmälan heller.
Men de stora skadorna är klart för den som blir utsatt som inte kan berätta om det på, och få förståelse för det som har hänt. Utan istället både av vänner och av sig själv för att höra att jag får skylla mig själv. En väldigt vanlig reaktion som man har överhuvudtaget när man har varit utsatt eller man har råkat ut för någonting tråkigt faktiskt, även till och med när man cyklar omkull, så är reaktionen att känna skam. Det första man gör är att man ser sig omkring för att se om någon har sett det. Och det är alltså en skamreaktion när någonting allvarligt händer. Och den är extra stark när det gäller sexuella övergrepp, därför att det här med sex i sig är så laddat med skam. Så det är också en extremt vanlig känsla man har, att man skäms och känner sig äcklig, man tycker illa om sig själv. Sara skämdes och fortsatte hoppas att allt skulle glömmas bort. Men istället skulle det snart bli mycket, mycket värre. Ja, det var några dagar efter som jag fick, som de skickade sms till mig att om jag skulle berätta så skulle de sprida ut bilder. Så jag visste att det fanns bilder. När de förgrep sig på mig så var det ju liksom, en hade stått och tagit bilder medan två höll på. Så de syntes också på bilderna. Det var inte bara jag. SMS:et kan ses som ett erkännande. Att killarna faktiskt visste att de hade begått ett övergrepp. Men Sara höll tyst den här gången också. Hon kände att det hade blivit för sent att berätta sin version av det som hänt. Men sen valde killarna ändå att göra det som Sara var allra mest rädd för. Men sen hade jag hade inte sagt någonting till dem. Men så spred de ut dem ändå. Jag vet inte om de skrev ut bilderna eller framkallade de sig. Och sen så la de det i folks skåp. Så hittade jag en bild en dag på golvet. Då skämdes man ju bara ännu mer. Det var ju att alla kunde se och att det blev liksom rykten. För på bilderna så kunde det lika gärna varit liksom. Det syntes inte att det blev våldtagen direkt. Så alla trodde väl att jag var med på det. Jag hade ju ingen kontroll alls på det där. Vi hade ju ingen, jag kunde ju inte stoppa det liksom hur det, ja. Hur jag gjorde så var det ju som att det spelade ingen roll. Det var bara att acceptera att det var så. Vi har ju flera fall som vi har varit involverade i där till exempel en våldtäkt har dokumenterats, alltså att man har filmat den. Och sen så sätter man upp bilder eller filmer och sprider det här på skolan. Och det har ju inneburit det har lett till väldigt svåra konsekvenser för de utsatta barnen helt enkelt, eller ungdomarna. Vad händer när bilder på övergrepp sprids på skolan? När rykten som man inte kan stoppa tar fart? Linda Jonsson forskar om IT-relaterade övergrepp bland unga. Ja, vi har ganska många exempel, eller ganska många exempel på det här. Allt från att man liksom sätter upp bilden på skåpet och någon kommer att se den till att man helt enkelt sprider ett rykte om någon och liksom hör av er till den här personen om du vill träffa den för att ha sex och så vidare. Men den gemensamma nämnaren här är ju att det är ett antal jämnåriga som utsätter en annan jämnårig, alltså i en skolmiljö så att säga. Så det är ju ren mobbing och trakasserier.
Och det som man ser då, det är ju att de som är utsatta ungdomarna, de lägger, som jag sagt tidigare, väldigt stor skam och skuld. Tycker, ja men det var ju mitt eget fel, jag var ju på den här festen, jag får skylla mig själv. Men sen blir då konsekvensen av att det här, alla vet om det här, och sprids, gör att man sluter ännu mer inom sig. Och det är där som vi också har sett det här grupptrycket, att det är väldigt svårt att kanske för de här ungdomarna, till och med från sina bästa kompisar, om de börjar berätta att om det var faktiskt så här som hände, att till och med bästa kompisarna kan tvivla och tycka, ja men du borde inte ha varit där just då, eller du skulle inte ha gjort det där, och kolla hur bilden ser ut, du ler ju på bilden, eller någonting sånt här som gör att de blir ännu mer ensamma i det här. För Sara gjorde fotorna och ryktena att hon mådde ännu sämre. Den bild av sig själv hon haft i huvudet efter festen som äcklig. Att allt var hennes fel. Det blev nu allas bild av Sara. Gick rykten mycket och sen så skrev ju folk mycket på nätet och sådär. Men det var ingen som sa någonting rakt ut till mig. Det var ju med att man såg att det kunde stå liksom, att jag var en hora på toaletten och sådär. Folk hade skrivit på mitt skåp också, kom ihåg. En sån här tuschpenna. Alla trodde att det var liksom, att jag var med på det för att jag... Jag tror det var för att jag inte var så ledsen efter... Alltså jag betedde mig kanske inte som man tror att man ska... Eller som man tänker att man ska bete sig om man har blivit våldtagen. Alltså, jag mådde ju dåligt innerst inne, men det var ingenting som jag kanske visade utåt. De fick ju mer status, liksom. De var ju populära innan. Och... Ja, det var ingen som tyckte att de hade gjort något fel, tror jag. Det var ingen som sa det i alla fall. I skolan spreds nu ryktet att Sara haft sex med tre killar på en fest. Sara berättar att hon blev stämplad som hora, men killarna fick högre status. Ja, alltså det finns ju tjejer som, alltså som man vet har haft sex med många, och den, alltså bilden av dem blir ju sämre på något sätt. Alltså man har ju, vet ju själv att man ser dem annorlunda då, när man fick veta hur många man har haft sex med liksom. En tjej som har liksom haft sex med två killar samtidigt. Det känns ju lite horigt ändå. Alltså hon får liksom lite det ryktet. Om en kille har sex med jättemånga, då liksom, du är kung, du såhär... De får ju bättre rykte av dem också. De får liksom mer status och de kan skryta om det. Men om en tjej har legat runt med massor så... Klassen som äcklig och lös och... Jag vet inte varför det har blivit så, men jag tror det är så mycket. När man håller med vad jag säger så reser man sig upp och byter stol med någon annan som också håller med. Håller man inte med så sitter man kvar. Jag tycker att tjejer och killar bemöts olika. Kom hit. Kvinnor blir oftast, bara för att den har sex med ett antal personer, så är man en hora. Men om en kille har sex med en massa tjejer, då är man pimp eller någonting. Alltså man, vad ska jag säga, han får många tjejer i sängen. Ja, det är mer accepterat, men om en tjej har sex med ett antal personer, då är den ju en hora. Det finns ju ett ordspråk som går på det här ungefär, eller det är inget ordspråk, men... Påhittat ordspråk. Ja, det är idiotiskt där, men det är typ... Om en nyckel kan passa i alla hål så är det en jättebra nyckel. Men om ett lås kan öppnas av vilken nyckel som helst så är det värdelöst lås. Det är lite så folk tänker, tror jag. Jag tror att det är mer prat bland tjejer också. Ifall det är så att man har sex med någon eller där. Då börjar tjejer prata om det, liksom sprider massa rykten, och de kanske överdriver från ett strul till att man har sex med personen. Det går ganska mycket bland tjejer så här. Man kan höra saker från någon och sen hör man något annat från någon annan, och det handlar om samma person.
Så liksom, ja. Man vet inte vad som är sant. Nej, man vet inte vad som är sant och inte. Och sen tror man ju på vad de säger. Sitter man på något eget och så säger man vidare där. Och så blir det en jättegrej. Ja. Det finns otroligt mycket rykten och i den typen väldigt, det kretsar väldigt mycket om vad folk gjorde och hur fulla de var och vilka som gjorde det. Facebook, det är väldigt lätt att chatta med folk på Facebook och bara skriva. Skriver de vidare och vidare och vidare. Sen sprider det kanske sig inom kompiskretsen och så. Jag menar, det tar ju en halv dag och sen vet hur många som helst om det. Just mot mig var det väl när jag bloggade. De flesta av mina kompisar hade ju sån här blogg som man skriver. Där skrev jag ju som vanligt. Det var inte så att jag mådde dåligt och skrev att jag mådde dåligt. Men då fick man ju ibland så här kommentarer, fast anonyma. Att jag var äcklig och en hora, att de hade sett bilderna och att man... Ja. Det var ju någon på skolan i alla fall, men jag visste inte. Det kändes som att det kunde lika gärna vara min bästa kompis eller så kunde det vara någon som jag inte kände. Det var det som var så jobbigt också när, i skolan. Man visste inte vilka, ja, om de var på min sida eller på killarnas sida. Även de här som man var med mest. Sara kände att hon blev helt ensam när ryktena började gå på skolan. Vad vi ser ibland är att de är väldigt besvikna på sina vänner som inte stöttar dem. Att man inte får stöd. Det kan ju förekomma vad som helst på Facebook och på nätet efter en sån här händelse. Och det är väldigt viktigt i tonåren att man har stöd av sina vänner. Vänner är ju många gånger viktigare än föräldrar och vuxenvärld. Rykten sprids ju, som du sa, liksom väldigt snabbt. Och de förvrängs ju. Alltså, det är ju väldigt sällan man hör vad den egentligen sanningen var. Och man är ofta väldigt snabb på att döma just den personen för vad som har hänt, liksom, att man hör någonting och det är oftast mycket hemskare, mycket värre än vad det egentligen var. Alltså psykiska saker, som typ att frysa ut någon eller att ge blickar. Eller tjej. Ja, precis. Eller typ så här, kolla på personen och viska eller sådana saker. Så att man säger inte aldrig liksom person till person, utan det är mer psykningar. Det var som att alla bara försvann. Så alla tog avstånd. Ja, jag kände inte att jag var värd någonting och det blev ju bara mer och mer så här negativa tankar. Så började jag, ja, jag började väl hålla mig lite ensam och sådär. Det var att jag kände mig äcklad av mig själv. Så slutade jag spela innebandy och fotboll och ja, lite så. Trots att det spreds både rykten och bilder på skolan var det ingen som frågade Sara efter hennes version. Och det var inga vuxna, ingen från skolan som erbjöd henne sitt stöd. Jag tror att man ibland är väldigt rädd för att man vill inte gärna se att sånt här händer. För det är ganska så fasansfullt. Det är fasansfullt för dem själva och det är fasansfullt för föräldrarna om det skulle vara på det här sättet. Så att ibland är det nog lättare att blunda och tänka att det är inte så farligt som man trodde. Men att det är viktigt att vara uppmärksam och de på skolorna är ju de som ser eleverna hela tiden och som säkert ser dem om de inte kommer på lektionerna, om de verkar trötta och om det är någonting som inte är bra. Så det är klart att man
man har ju ett stort ansvar där. Och också en stor möjlighet att faktiskt hjälpa eleverna. Och det är nu väldigt olika beroende på lärare hur mycket man gör. Och när en lärare till slut pratade med Sara så var det inte henne han var orolig för. Sara tror att han hade hört ryktena och kanske också sett bilderna. Det var en lärare som ville prata med mig en gång. Som sa att jag borde liksom hålla tyst om det här. För att det var inte bra för skolans rykte. Han sa bara det. Så gick han. Men jag tycker att lärare och så, de borde ändå vara med, alltså se mer vad ungdomarna, vad som händer liksom. Kanske bara frågat liksom vad som har hänt. Fråga mig. Så att någon hörde min version, det var ju aldrig någon som frågade mig. Det är så svårt att ta upp det själv och berätta när man vet att alltså, man har alla emot sig. Det krävs mycket för att någon i Saras situation ska våga prata med en vuxen. Vad händer då när de vuxna inte lyssnar? Linda Jonsson har sett hur skolpersonal ofta missar när någon väl har tagit mod till sig och försöker tala om ett övergrepp. Jag har också flera ungdomar som har berättat om hur de försöker berätta. Att de söker upp en lärare, en kurator, ja, inte minst fritidsledare och börja berätta. Och det är där det är så viktigt att man snappar upp det här och verkligen blir intresserad, tar sig tid, sätter sig ner, vad är det egentligen den här personen säger? För det är ju inte så att de kommer och bara, nu ska jag berätta en grej och så bara, det här händer, utan det kommer ofta i små sekvenser, små skvättar, att de testar liksom, kan jag berätta för den här personen? Och det är där man inte alltid är med som vuxen, att man inte uppmärksamma det här, det är stressigt, det är massa andra grejer man ska göra. Och det upplever de här ungdomarna då som att man inte vill lyssna, att man inte blir trodda. Och då kanske de sluter sig ännu mer. Linda Jonsson tycker att skolan har en särskilt viktig roll att upptäcka ungdomar som behöver hjälp efter ett övergrepp. När någon verkar utsatt på det sätt som Sara var i skolan så är det jätteviktigt att reagera. Jag tror inte de lägger så himla mycket tid på att ta reda på om ryktena faktiskt är sanna eller inte. Vad tror du? Ja, jag håller med. Om det är bara rykten så tror jag inte skolan gör så mycket. Det känns inte som det. Bara en känsla, men jag vet inte riktigt. Det känns inte som att de tar så mycket ansvar för sånt. Kanske om det händer i skolan, men alltså. Ja. Annars tror inte jag de lägger sig i det som händer på fritiden ändå. Tror inte jag. Jag tror många kan försöka att undvika att blanda sig i, vilket är väldigt dåligt. För ja, de kanske låtsas att de inte ser, fast att de borde bry sig mer egentligen. Alltså, de kommer höra det, men så blir de så här... Är det ett rykte? Men, ja, eller typ så här, om vi går ut med det här så kommer alla bli oroliga. Då kommer alla föräldrar vilja ta ut sina barn i skolan så att vi tystar ner istället. Precis, de vill och inte att skolan liksom blunda till andra hållet. Det tror jag mest, för att jag tror de är ändå lite rädda för det, för att liksom vilka reaktioner det kommer få runt om de liksom går ut med att det har skett en våldtäkt med de två elever på den här skolan. Det, liksom, det låter inte bra någonstans. Vad händer då om skolan och resten av vuxenvärlden inte tar tag i problemet? Enligt Linda Jonsson kan det till och med bli så att de omedvetet tar förövarens parti. Och vi har även sett exempel där lärarna inte heller lyssnar på den utsatta ungdomens version, utan går mer på liksom grupp, den stora gruppens tankar och åsikter. Så det blir liksom mobbing från alla håll. Och i tre av de ärenden som jag har varit involverad i så har det lett till att ungdomarna har fått flytta. Alltså den utsatta ungdomen har fått byta skola. Och det tycker jag är förfärligt. Så
Sara fick inget stöd från kompisar, ingen hjälp från sin skola, trots att minst en lärare verkar ha känt till att något hade hänt. Hon anmälde inte händelsen till polisen, utan försökte istället ensam härda ut den tid som var kvar, för att sen kunna byta skola. Det var på våren i nian. Så jag... Ja, jag satsade ju på skolan då för att komma bort och komma in på en annan skola. Så det var väl... Det var väl så jag tänkte bara. Att jag fick hålla ut den sista tiden. Men sen så... Ja, det blev ju bara värre och värre. Jag kände väl att jag inte var värd någonting och... Att jag var äcklig och sådär. Ja, det förstörde ganska mycket tror jag. Ja, för i det här finns fortfarande den här känslan att vara ensam, övergiven, tom, skadad, förbrukad, låg självkänsla och att man på det sättet inte hittar sig själv och sin friska del. Enligt Carl-Göran Svedin kan konsekvenserna för de utsatta bli både svåra och långvariga. Och därför är det viktigt att ta problemen på allvar. För en del så kan det leda till att man socialt isolerar sig, drar sig undan. För att man mår dåligt och man vill inte exponera det man tror att andra ser på en. Vad man har varit med om. Så att man så att säga sluter sig. Alltså blir mer som en social tillbakadragenhet. Man slutar umgås, tappar kompisar, stänger sig inne, tittar på tv, dataspel, surfar på nätet och så vidare. Medan andra vänder här ibland till sin motsats så att det nästan blir som ett behov att återupprepa det man varit med om. Och det är väl där vi ser vissa av de här mekanismerna att utsätta sig för farlig sex igen som nästan blir lite tvångsmässig också. Gång på gång på gång. Varför gör hon detta? Och svaret finns ju i den unga människan att det går inte att låta bli. Det drivs på av skam och skuldkänslor som man försöker befria sig från. Om man tror att man kan göra om det hela på ett annat sätt. Och det går ju förstås inte. Sara bytte skola och försökte glömma. Men känslan av att vara äcklig och värdelös följde henne. Och gjorde att hon utsatte sig för många destruktiva sexuella situationer. Jag trodde att det skulle gå över när jag hade slutat på skolan och att det skulle liksom att jag hade lämnat det bakom mig, men det satt ju ändå kvar. Att det ja, det spårar ju liksom. Just då så förstod jag inte riktigt vad jag höll på med. Jag hade aldrig hört någon annan som gjorde liksom samma sak. Jag visste ju bara om sådana som tog betalt och alltså prostituerade. Men jag kände mig inte som... Det var inte därför jag gjorde det. Det var ju för att jag ville skada mig själv. För att jag mådde dåligt. Tyckte att jag var äcklig och... Ja, det inte var värd någonting mer. Jag tror det är som när man liksom skär sig själv eller kräks eller någonting. Att det... Man tror liksom att det ska bli bättre. Och just när man gör det så stänger man av allting och... Då känns det nästan bra. Men sen blir det bara värre efteråt ändå. Så gör man om det igen för man vill ha bekräftelse och man vill... Ja, man vill vara någon liksom. Att som Sara använda sex för att skada och straffa sig själv verkar inte vara ovanligt när man har blivit utsatt för ett övergrepp. Lottie Hellström möter ofta just det här på sin mottagning. Det kan leda till allt möjligt. Negativ depression förstås är ju väldigt vanligt efter övergrepp.
självskadebeteende. Ångest. Ångest som leder till självskadebeteende. Också motsatsen, att man agerar sexuellt, att man lever ut sexuellt, att man alltså har sexkontakter som man inte skulle ha haft, och man råkar ut för att bli utsatt för sexuella sjukdomar, sexuellt överförbara infektioner och ofrivilliga graviditeter och så. Alltså det finns två sätt, så att säga, att reagera. Det ena är då att helt tappa kontakten med sin sexualitet, och det andra är liksom att söka på andra sidan genom att göra det för mycket. Konsekvenserna av ett övergrepp verkar kunna bli svåra för de utsatta och ta lång tid att reparera. Depressioner och självskadebeteende är bara två exempel. Sara var bara 15 år. Det som hände på festen förändrade allt i hennes liv. Men det var tystnaden efteråt som lämnade henne ensam med allt självförakt. Hon vågade inte berätta och ingen vågade fråga. Det är självklart att det drabbar ju de utsatta väldigt hårt. Om ungdomarna på en viss skola har väldigt starka attityder och åsikter, då är det ju inte så lätt att kanske bryta sig loss där och söka hjälp. För då får man ju den här skulden och skam. Jag får nog skylla mig själv. Och varför ska någon lyssna på mig? Det var nog mitt fel. Sara är idag drygt 20 år och har försökt gå vidare med sitt liv. Men händelsen har satt djupa spår i henne. Hon funderar mycket på det som hände den där kvällen, vårterminen i nian. Om hur lätt man dömer sig själv. Och vad man tänker sig i en riktig våldtäkt. Det var inte rätt det de gjorde i alla fall, tycker inte jag. Man gör ju inte så mot någon som bara ligger ner och mår dåligt liksom. Det är väl ganska självklart, tror jag. Men just då så kändes det ju som att det inte var det, för att jag kanske var kär och jag sa att jag ville kanske i början till ena killen. Lite sådana saker. Sen tänkte man ju att när man blir våldtagen så blir man det liksom ute i, när man går i skogen liksom. Blir överfallen. Man tänkte ju inte att man blir det på en fest. Någon som man gillar.